Uppgift 11 visar att ekvationen x 2 minus 6x plus 90 är lika med 0. Här är en lösning x1 lika med 3 minus 9i. Eh, Komplext tal då, man ser så. Eh, det finns två sätt att ni kan göra. Vad ni kan göra är lösa ekvationen själv och sen eller. Eh, den andra är att sätta, sätta Sätta in värde av x så att vänster led är lika med höger led. E, så, då kan vi göra så här. Har vi 3 minus 9i i kvadrat minus 6 multiplicerar med 3 minus 9i. Därmed med 90 lika med 0. Det är en fråga.

Hej! Hey. Förlåt nå, någon ringde. Okej, okay, nu har vi nio här nu. Det är fortfarande frågetecken. Eh, 27 multiplicerat med 2 är 54. I det med 81. I upphöjt till 2, som ni har lärt er, i upphöjt till 2 är lika med negativ ett. Så har vi negativ ett där nu. Så det här är med 18. därför att jag har negativ före, den här negativ påverkar allting som är inuti där. Eh, med 54i och därmed 90 eller med 0. Som ni ser nu, den här blir 0 och sen har vi eh, 81 81 plus 9 ännu. Vad blir det? 81, negativ 81 addera 90 så har vi 9 minus 18 eh, så har vi den här nu, enklare jag så får jag addera med 9 är det lika med 0 och det är det, därför den och den och den där varandra den Eller som jag har sagt, ni kan eh, använda PQ-formel för att eh, lösa den här. så har vi Pikformel ser så här, x är lika med eh, p, negativ pi, var pi är negativ 6 och q är 90. Så använder jag den, så negativ, negativ 6 Dviderat med 2. Adderar resultatet här med negativ eh, 6 dividerar med 2 i kvadrat. Minus 90. Så har vi 3. Det blir positivt då. Plus minus roten ur. Så har vi 9. Minus 90. Så har vi 3 plus minus ruten ur negativ 81. Så har vi negativ 1 plus minus. Jag kanske kan berätta här negativ 1 multiplicerar med 81. Så har vi 3 plus minus. Negativ 1 blir i upphöjt till 2 multiplicerar med 81. Så har vi 3 plus minus. 80, det behöver vi inte, rutan ur nummer. E, 81 är 9 och i upphöjd och till 2 är i rutan ur Som ni ser nu, så x av 1 är 3 minus 9i. Den andra är x av 2 som är 3 plus 9i. Så det finns två metoder.